haben wir da Platz. Ja. Han är här på våningen upp. På psyket. Jag tycker han är tung. En hel kar. Ja. Jag tror att jag har sagt mellan 3 och 3 och 5. Ja. Ja, där är han. 3 och 3. Mm. Agnes är 3 och 3 och Rytva. Rytva 3, 2 och 5. Hur lång tror du? 50. Och välkommen. Det är så till och med mindre. 3,95. Oj. Vad sa du? 3,095 gram. Du kan... 3,1 ungefär typ, ja. Ja, så. Mm. Du kan se. Ja, just det. Det är bra. Mm. Det är exakt vetenskapligt. Precis. 48. Hoptryck som en bäcklan kan vara heller. Min dotter såg ju... 54 och 5. Så, då ska jag kolla i munnen. Så. Du kan öppna lite mer här så förtjänar dig. Det här är inte skönt. Ja, men det är inget konstigt där, nej. Titta i den skärmen. Så om du kan ha den. Men jag har en blöja. Du har det? Ja, kul du. Ja. Är det mormors blöja? Ja, det är strikt och sjukt. Det är strikt och det är jättefin. Det är en pojke. Min morfar.
Han är riktigt stor. För oss så är det svårt. Du var super. Så kommer du ihåg hur det man gjorde. Ja. Oj, det där var fiffigt. Ja. Så han fick inte skrapa sig. Och så de här pyttesmå plajorna. Ja, jag vet inte vilken. Och så blir det löst. Så. Vad ska jag göra med fötterna? Har du några byxor? Alltså. Så. Nu är du varm och god. Viktan är 3095 gram. Man får ju något att äta. Sapuri, tu eres muy bien, señor Marín. Bien, sapuri, ya, no, sapuri. Es un gran desecho, ¿sabes? Usa un desecho. Esto va a puesto mal, esto está todo día, lo que hago. Usa un Viņš pat nedusmojās, ka viņam cepuri velk. Mēs dusmojāmies. Parasti ar bērniem nepatīk, ka viņam cepuri velk. Pagāz apakaļ viņš kā viņu. Parasti. Vietīgs uz rokām viņam? Jā. Kāda silas vai palēks? Šitās ir sintētiskāks, šitās ir... Födelse till personnummer och... Personnummer har han fått redan? Ja. Nej, det står inte, men han har fått använda det här kan du få.
Mm-hmm. Eller jag vet inte hur jag ska göra. Så. Så, Rut, nu får vi och hämtar Marie Samadsson. Hon är här utanför. Mia går och hämtar henne. Men jag ska prata med henne först faktiskt. Ja, det får du göra. Ja, men innan, ja, precis. Det får du göra. Hon kommer annars. Så att vi slutar någon slags. De kan inte bara komma och röva utan att ha pratat med oss. Så som de brukar. Men vad vill ni göra? Ja. Så att ens ringa på det. Är du väldigt bra att jobba? Han behöver inte göra en kofta, va? Nu vet jag inte hur det blir, så du kan lämna dem. Han behöver inte undersöka sig som läkare ordentligt. Ja, det kommer att det får de bestämma sen hur det blir. Det är inte bråttom, jag ser att han mår bra. Det är lite kontroller kanske som man behöver ta, men han mår jättebra. Jag vill inte titta på barnet om det inte är något speciellt. Först när barnet är 24 timmar gammalt. Och ni gör inga vacciner till 6 månader, eller hur? Nej, ingenting. Utan när barnet är minst 48 timmar, då tar man ett BKU-prov. Men nu ger vi inga vacciner. Sen det är barnavårdscentralen. BVC, barnavårdscentralen, som börjar med. Men det är 6 månader, va? 3 månader. Vi måste ta det här nu, ja. Och sen så får vi prata sen. Och vi har en tid till er imorgon på kontoret och vi kan fortsätta prata. Men vi kommer inte ha något annat än det här beslutet. Nej, men just det. Men kan vi fortsätta prata imorgon istället så att vi gör det här nu istället? Men ska vi vara trygga för att veta vad det ska? Men barnen ska gå upp här på en annan avgivning. Och det stannar här? Det kommer vara här med en jour. Hur länge ska de vara försöka? Det vet inte jag, utan det är så länge som barnet behöver, därför att det kommer att behöva att man kommer att titta på det. Mm-hmm. Jag börjar undra, varför ni inte har pratat med mig och bestämt sådana saker utan kontakt? Alltså här är det, vi har tagit ett beslut utifrån barnet. Det är ju så att det är ju mamman som är part i målet när det gäller barnet. Sen att det pågår en annan process med utredningen avseende er som familjehem. Det är ju precis som ni har träffat och ankat deras bestämt. Du får ju kanske ha sett som barn. Så det här är ett beslut som är taget av ordföranden i kommunen. Ordföranden i kommunen? Mm. Han hade ju inte mig. Nej, han har, alltså, tänker så här, du är inte part i det målet. Men hur kommer det sig? Ja, det är mitt barnbarn. Ja, jag vet det. Och det är så att det är mamman som är delaktig i de beslut som gäller då. Så det är hon som... Hur kan du överklaga det här beslutet? Ja, du kan inte överklaga beslutet. Mamman kan överklaga beslutet. Hur kan han göra det? Då kommer hon att få de papperna som får möjlighet att överklaga det beslutet då, som kommer att skickas. Det här är ett beslut som kommer att skickas till förvaltningsrätten. Så beslutet kommer att skickas till förvaltningsrätten. Mm.
överklagan till förvaltningsrätten, eller? Mm. Och det, men det tar ju månader, typ. Nej, det tar inte månader. Du överklagar det omedelbara omhändertagande. Eller mamman gör det. Och hur fort kan vi få igång processen på att typ se över frågan igen? Och du kan se det. Men jag har redan överklagat. Kan vi göra det fortare? Nej, det finns inget. Du har inte överklagat. Jo, jag har lämnat in en papper. Det är beslutet har tagits idag. Men frågan är... Hur lång tid det tar? Just det. Ja. Det är alltså ett omedelbart omhändertagande. Det är någonting som underställs till förvaltningsrätten. Som tar ett beslut inom 7 dagar. Inom 7 dagar? Mm. De tar beslut på det underlag som finns. Just det, det är ju i alla fall mänskligt. Mm. Men helt omänskligt har jag varit att ni har uteslutit oss som morföräldrar. Vi har inte uteslutit det. Det är inte vi som utreder det som jourhem eller familjehem. Nej, men ingen har inbjudit oss för att göra utredning. Ja, fast ni har en pågående utredning. Ja, och de har kommit fram att vi ska göra hur bra som helst. Men vi har blivit förhalad utredning. Vi fick deras telefonnummer på 2 september. Fast vi har intresse redan 19 juli. Men du har inte varit i Sverige. Oja, ingen har ringt mig, ingen har svarat på den här. Men nu har vi den här situationen som vi har. Vi har ett beslutet om händertagande. Jag förstår. Och vi Ulrika Torsson har en tid imorgon. Ja, vilken är det? Vilken tid? Ja, kan jag återkomma? Jag tror att det är 3:30. Ska man kolla så att du vet, det stämmer. Men den här själva överklagandet kan inte vänta tills dess då? Nej. Det är ju synd att någon främling ska gå och ta ett barn. Men i alla fall, så ni har tagit beslut? Det finns och hon får papper nu om det här beslutet? Jag får papper nu. Hur det ni gjorde i dagen? Ja, det här är ett beslut som vi tar. Eftersom det inte tidigare funnits något barn att omhändertas så är det ju så att besluten tas den dagen som barnet föds när det gäller då barn som ska omhändertas. Så hur risken är att det skulle färdigt idag? Det har ju vi fått kontakt med sjukhuset som har berättat. Sjukhuset har ringt dem. Det är sådana rutiner de har. Ja, okej. När vi är redo så... Du måste göra det idag redan. Överklaga. Har ni överklagat papper? Nej. Nej, jag har inte skickat in pappren till förvaltningsrätten än. Det har jag till och med honom på att underställa. Men du ska få de pappren. Sen kommer du få ett ombud. Du kommer få en advokat som kommer att hjälpa att föra din talan. Och var skickar man överklagan? Var står den här? Här finns inte en sån. Nej, du kommer få dem. Imorgon när vi ses. Mm. Du kommer också få ett ombud. Men jag är man här i Norge, person. Man är här i Norge, person. Är du också socialsekreterare? Jag är jourhemskonsulent. Jaha. Så jag är ansvarig för jourhemsvården. Jaha. Och ni har förutom att inte ringa om föräldrar? Allt sånt där om besluten, de står socialtjänsten för eller deras chefer. Ja. Mycket märkligt. Men ingenting att dra på. Det ska ha det trevligt idag. Och är det inom Haning som barnet ska vara i varje fall? Här i Storstockholm. Storstockholm, ja. Mm. Och det är familj som har tidigare barn, eller? Det är det erfaret, ja. Erfaret, ja. Mm. De får vara här hela tiden, eller? Kan ni beskriva lite familjen anonymt, helt enkelt? Så att vi, det är en mamma och en pappa med 3 biologiska barn. Mamma och pappa med 3 biologiska barn. Och den och kvinnan som är jourmamma, hon är anställd av mig och min chef. Så det här är hennes jobb. Så när hon inte har det här barnet så har hon ett annat barn.
hade hennes jobb att ha ett jourbarn placerat under den tid som socialtjänsten bestämmer. För det är socialtjänsten som står för alla beslut. Är det första gången de har haft andra eller? Nej då, de har haft andra barn förut. Men nu har de inget, nu var platsen ledig och då var det hon. Mm. Okej då. Jag vet inte han ber om honom. Och hitta, får vi se honom? Man ska få fall de här dagarna och månaderna. Det kan jag inte säga. Det är ju sånt som du pratar om med din chef och så. För att i funktionsverksamheten, vi har bara båda barn. Vi står inte för några personer. Vi tar det som en del i morgon samtalet. Men har morföräldrar överhuvudtaget några rättigheter? Ja, morföräldrar har rättigheter. Från nu eller? Fanns inga förut? Nej, det är en sak att bli att utse sig till familjehem eller jourhem eller så. Det kan man ju inte, utan det är ju kommunens uppgift. Men däremot så har man ju rättigheter, tänker jag, i att det är inte så att man bortser från att ni finns, att ni vill träffa ett barn. Men jag hoppas att ni förstår att vi har ju bett Haninge kommun i 4 år att du skulle få behandling. Mm. Och ni sa alltid att det är frivilligt. Och nu när vi i 9 månader har kämpat för att bebis ska inte vara medbrågad, då tar ni inte ens kontakt med oss. Och vi har ju varit på Rosenlunds beroendecenter sedan maj. Och ni har haft kontakt med dem. Och ni har aldrig ringt oss, aldrig diskuterat det här. Och nu gör ni det här bara för det förhalade utredning. Fast vi är de starkaste. Ja, utredningen avseende barnet, den börjar ju först när barnet finns, utan det är informationen om nej, utredningen om det också om jordfamilj. Alltså det är ju omänskliga system vi har, men vi får ju fixa till det. Så bra som det går. Mm. Det kommer bli bra nog. De kommer att ta hand om det här bra. Och vi ska se till att det blir så bra som möjligt. Mm. Du har fått ett underbart pojke. Ja, han är hur frisk som helst. Det är det man gör. Men vad ingår i deras utbildning också att älska barnet, eller? Tänker du på skolorna? Ja. Vad säger du på min? Ja, att bry sig om barnet, att vårda barnet och se till barnets bästa. Ja, det ingår. Och de har stöd och utbildning i det. Sen är ett jourhem bara som det låter, ett jourhem. Det är inte ett hem som överblir och blir familjehem. Det här är ett jobb som den här kvinnan har en period i sitt liv. Så att de är helt medvetna om att när socialtjänsten eller en domstol bestämmer att nu ska barnet flytta någon annanstans, då gör det det. Ett jourhem kan inte bli familjehem. Det var inte min fråga. Min fråga var just varför bryts kärleksflödet? För det är liksom som precis Jag har 2 högskoleutbildningar då, en pedagogi. Att vi prövar utbildare då, och prioriterar helt och hållet honom. Men vi har som omänskligt farande. Vi måste ändra på det helt enkelt. Det går inte att vara det så här. Vill du hjälpa henne? Är du redo, älskling? Vi ska inte bråka nu. De har makten, de här. Jo, nu går han. Nej, hoppig. Nej, jag vill jobba. Paniem poprzemy to jest. No, paniem to stół bo jak.
hjälpa henne. Hon har fått en mörk på dig. Jag får just visita dig. Har du också någon skatt? Man får ju sin mörk. Vad fan? Jo. Jag har ingen kaffe med kaffe. Ja. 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 Ja, bocsó. Nem lesz a játszor. Bocsó, de vesz rá. Mire adrúd? Mire adrúd? Miért priekšā tur viņām? Mēs vēl te nevaram neko izdarīt. Neko nevaram izdarīt. Tiešām? Neko nevaram. Nē, viņš nelai. Det här är våld, det måste ni förstå. Och det är systemiskt våld. Som ni har ansvar för. Inte personligen, men systemiskt. Ni bara utövar det, det är inte liksom populärt. Men... Det är 26 000 barn om året som blir inte utredda. De kan hjälpa oss. Vill du lämna lite kläder till honom? Oh ja, bajam. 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 Sen börjar ni imorgon bärga resten. I varje fall, vi får se. Jag återkommer till dig om tiden imorgon. Tack snälla. Tack. Mēs cīnīsimies par Antonu.